till Saftmajans YouTube-kanal. Idag ska vi göra tändpapper. Man börjar med att bara klippa papper. Det där är hårt papp. Man klipper dem i såna här remsor, ungefär 1,5 cm breda alltså. Det här är återvunnet papper från en chokladask, pralinask. Sen kan man börja smälta stearin. Nu har stearinet smält jättemycket, så vi kan börja lägga ner pappersbitarna i stearinet. Nu har de blivit bra, så nu har vi tagit upp dem ur stearinet. Vi har ställt dem lutande mot en sked och typ så, för att de inte ska fastna i pappret. Sen låter man dem bara stelna.